Hejsan och välkomna till den här filmen. I den här filmen så kommer du att få träna på höra och förstå. Jag kommer att läsa en text och du lyssnar noga. Jag kommer läsa ganska snabbt, inte jättesnabbt, inte långsamt. Lite lagom. Och du lyssnar. Efter texten så kommer det frågor med 3 svarsalternativ. Och sen efter det så går jag igenom hela texten och svaren. Jag går igenom svaren. I nästa film så tittar vi på texten och då går jag också igenom grammatik. Så det kommer komma 2 filmer om den här texten. Så, nu läser jag texten och du lyssnar och sen kommer frågor. Hösten. Hösten är en vacker årstid. Träden får färgglada löv i rött, gult och orange. Luften blir kyligare och dagarna kortare. Många människor tycker om att ta promenader i skogen och se på naturens förändringar. På hösten kan man plocka äpplen. Vissa dagar kan det regna mycket och då är det skönt att vara inomhus. Många tar på sig varma kläder som jackor, mössor och halsdukar när de går ut. Hösten är också en tid för att börja skolan och jobba igen efter sommaren. Det är en mysig tid innan vintern kommer. Om du behöver så backa filmen och lyssna en gång till. Här kommer 6 frågor med 3 svarsalternativ till varje fråga. 1 alternativ är rätt. Fråga 1. Vilken färg får träden på hösten? A. Grön, röd och gul. B. Blå, röd och grön. C. Röd, gul och orange. Fråga 2. Vad händer med luften på hösten? A. Den blir varmare. B. Den blir kyligare. C. Den förblir samma. Fråga 3. Vad kan man plocka på hösten? A. Blommor och bär. B. Svamp och äpplen. C. Jordgubbar och hallon. Fråga 4. Vad tycker många människor om att göra på hösten? A. Simma i havet. B. Åka skidor. C. Ta promenader i skogen. Fråga 5. Vilka kläder tar man ofta på sig på hösten? A. Shorts, t-shirt och mössa. B. Jeans, huvtröja och linne. C. Jackor, mössor och halsdukar. Fråga 6. Vad börjar många med efter sommaren? A. Semester. B. Skolan och jobbet. C. Trädgårdsarbete. Kan du svaren på alla dessa frågor? Backa och lyssna igen. Om du behöver höra för att kunna svara på frågorna. Jag tror att de var ganska lätta. Eller vad tycker du? I nästa film så kommer svaren på frågorna och också hela texten. Och då går jag också igenom grammatik i texten. Vi ses då. Hej då. Hej då. Hej då.